Har vi tagit Ella och Leo? Ska få kläder först som ni ska få er. Och så får du gapa jättesvårt. Så ja. Ja, fina tänder. Det ser väldigt bra ut. Så lite i munnen. Det är väl man letar efter på en undersökning. Det man letar efter är om man har hål på tänderna. Eller om det ser bra ut i munnen. Är det mycket plack, lite plack. S2-material ser väldigt bra ut. Mm. Så har en D44 på den här tanden. Du kan skölja av den nu. Hej, hej. Tjena. Hej. Nu ska jag visa hur man tar bort en tand. Och tekniken är ju bara egentligen att röra och så. Vicka så här, liksom. Och vicka lite så här. Ser du så där under tanden då? Det ser exakt så. Nej, är det så långt? Ja. Är det någon som vill försöka? Där var det tre stycken. Händer det ofta att folk inte vill ha bedövningen? Det händer, fast ska man ta bort en tand så ska det vara med bedövning. Ah! Aj, aj. Oh. Alldeles fel alltså. Men vad tycker ni är det roligaste i ert jobb? Jag tycker att det är jätteroligt att få arbeta med händerna varje dag. Så när man lagar tänderna så får man ju... Man får ju borra först, men man får ju också laga. Och då bygger man någonting som man ser väldigt snabbt. Man ser ju en skillnad väldigt snabbt. Mm. Ja. Mycket hantverk. Exakt så. Och det är väldigt alltså, exakta grejer. Man jobbar med mjölktänder och i små munnen också. Mm. Så det är lite roligt. Och pilligt. Exakt så. Bananlock. Du är inne där igen nu, men... Alltså, smakar det banan bara för att det är något som är banan? Eller kan man ha vilken smak som helst på? Och det är samma effekt liksom? Det finns olika smaker, men alla har samma effekt. Hur ofta finns den här leksaksburken på? Det beror lite på. Jag fyller min varje dag. Ja, det beror lite på dagarna. Tror du att det är vanligt att alla borstar så här typ 5 minuter extra varje gång innan man kommer till tandläkaren? Tyvärr är det inte så. För alla. Vissa gör det inte. Det måste vara rätt obehagligt att titta in i folks munnar hela tiden. Jag menar, alla är inte så rena liksom. Men det påverkar. Nej, men det påverkar inte mig. Det är mitt jobb. Tror ni att ni kommer få några andra verktyg eller liknande i framtiden? Kommer ni kanske, tror ni att ni kommer kunna jobba med laser något? Ja, men det har ju redan börjat egentligen. Alltså, så, ja, det finns ju olika laser, fast här har vi inte dem, men för att ta bort alltså karies då, hål. Mm. Så det finns olika laser eller medel som man kan använda som tar bort hål. Inom så här, polis och sånt, de har massa olika ranker typ. Och så kanske man har någon extra dekal typ här på bortskärmen. Jag menar att vi har ju inga såna här. Nej, som ni har liksom. Är det så här olika? Nej, alla har samma. Vi har en stor skåp med samma kläder. Så, nej. Typ överste tandläkare och sådana. Ja, men alltså ni är så himla sköna. Hur gör man för att liksom lista sig här? Att ni, man får det som tandläkare kanske? Ja, det är bara en blankett att fylla. Det är bara det. Grymt. Ja. Först så har du varit jätteduktig och så ska du få välja någonting i burken här. Yes. Tack så mycket.